Hej igen! Det är den grymt bittra pappan här igen. Jag har varit avstängd några dagar för en liten bild eller video av ISIS som jag delade. Och det är ju lite lättkränkta människor där ute, så att gosedjur som slaktas, det kanske är lite för magstarkt för vissa. Jag tänkte ta upp tre saker snabbt. Regeringen har ju haft som mål att få den lägsta arbetslösheten i Europa inom några år. Vilket är ett fantastiskt initiativ att ha, tycker även jag. Det jag ställer mig ganska frågande till då, och den här går också ut till er företagare där ute. Att Margareta Andersson, vår älskvärda finansminister, la ut en liten sak igår angående arbetsgivaravgiften för unga. Den fördubblades ju nu i augusti och gick upp till 25,46%. Nästa år i juli ska den gå upp till 31,42%. Jag tror inte riktigt det är att främja arbetsmarknaden idag. Att få företag att vilja anställa fler unga som kommer ut i arbete för att sätta dem i praktik eller lära upp dem. Och jag kan väl säga att det är ju inte så jävla lockande kanske för företagare att behålla de unga de har i företaget idag. För helt plötsligt så vart det nästan, ja, först dubbelt så dyrt och sen ska det bli lite dyrare ändå och ha dem kvar. Så till er företagare, hur tycker ni det här känns? Och framförallt ni andra också. En annan kul grej är ju att vid nyår nu så höjer de soppapriset med 44 öre liter och diesel 46 eller 48 öre plus moms. Vilket gör att alla åkerier, taxibolag, bussbolag, vad vet jag, byggfirmor, målare, städhjälp, hemtjänst, matleveranser. Allting som du måste göra, som du inte kan åka tunnelbana, flyg eller annat som regeringen kan, kommer att kosta lite mer pengar. Hur tycker ni det känns? Sen har jag ju den frågan jag tog upp för några tag sedan angående det här med bostadsmarknaden. Vi har ju då ungefär 250-300,000 pers som står i kö och väntar på bostad. Jag fick reda på att här i Västerås, hos den största aktören Mimer, som är, som har typ monopol på alla hyresrätter nästan, så har de 30 000 i kö. Och de har haft, eller har som mål att bygga 200 nya lägenheter per år. Ni hör ju vart det här kommer gå. Så på 10 år så lyckades de då ungefär bygga 2 000 nya lägenheter. Det innebär att då har de fortfarande 28 000 pers kvar i kö om 10 år. Plus alla andra som har kommit och sökt. Jag skulle gärna vilja att några av er, någon i Stockholm, någon i Göteborg, någon i Malmö, Karlstad, alla städer, kolla med den största hyresvärden i er region eller er stad. Och kolla bara, du, hur planerar ni att bygga per år? Och hur många har ni i kö idag? För regeringen kollar ju inte upp någonting sånt överhuvudtaget när de sätter sina planer, verkar det som. De bara slickar, känner på vinden och så kör de att ja, men det där känns bra. Det gör ju inte riktigt det. Så kolla gärna upp det. Och som sagt, planerade skattehöjningar för 100 miljarder ska göras för att ha råd att bekosta den massinvandring som sker, samtidigt som det skärs ner i vården, det skärs ner i skolan, det skärs ner i försvar, det skärs ner i polis, brandkår, äldreomsorg. Man läser rapporter om att det aldrig någonsin varit så många äldre som väljer att ta livet av sig, pensionärer.
Det är fan inte så här det ska vara i Sverige. Det är inte det här landet vi har fått av våra förfäder och våra föräldrar och farmor och farfar som de har slitit arslet av sig. Då ska vi bara pissa bort det. Det funkar inte. Så det var bara idag. Tack för att ni lyssnar. Puss och kram.